heter KG Vangård. Jag har jobbat en hel del åt fackföreningsrörelsen. Numera är det föreläsningar som gäller. Jag föreläser om det jag kallar för ordning och jämlikhet. Jag tänkte prata lite grann om att det ska löna sig att arbeta. Har du hört? Ja, det har vi nog alla hört. Vad menar de? Ja, i stort sett alla ledande borgerliga politiker använder det. Det ska i alla lägen löna sig att arbeta. Vad menar de? Menar de att förädlingsvärdet nu måste ökas kraftigt till lönerna? Är det de menar? Menar de att de lågbetalda inom service och vården och omsorgen ska ha högre löner? Är det de menar? Nej. Lönebildning är ju ingenting som politikerna ska lägga sig i. Men varför gör ni det då? För det är det de gör. Medvetet. Det är därför de har den här diskussionen. Kan man inte ta det den vägen? Då pratar man om bidragsfusk. Har du hört? Har du hört att Sverige har ett stort bidragsfusk? Har vi ett stort fusk med bidrag? Nej. Det förekommer. Men det är inget stort samhällsekonomiskt problem. Skattefusk, skatteflykt är 50-100 gånger större, mer omfattande. Det är ett direkt hot emot vårt samhällssystem. Inget fusk ska accepteras. Självklart om man fuskar med våra välfärdssystem, då ska man klämmas åt. Vi ska inte acceptera att någon fuskar med det. Men det måste vara sans och balans i debatten. Diskussionen om bidragsfusk handlar väldigt ofta om sånt som inte alls är bidrag. Det är försäkringar. Varför tecknar man försäkringar? Trygghet. Man är beredd att avstå en del konsumtionsutrymme nu för att garantera sig en trygghet om det händer någonting. Bilen är försäkrad. Hemmet är försäkrat. Varför? Trygghet. Jag vill försäkra mig om att få en ersättning om det händer någonting. Precis på samma sätt har vi försäkrat oss emot sjukdom och emot arbetslöshet. Sjukförsäkring, arbetslöshetsförsäkring, det är inte bidrag. Varför kallar de det bidrag då? Just det. En betydande negativ klang. Vi ska ju liksom ha misstro. Vi ska ju misstro de som är sjuka och arbetslösa. Att de inte anstränger sig tillräckligt. Att de skulle kunna anstränga sig och pigga på sig lite grann. Då urholkar man de här försäkringarna. Friskriver sjuka människor. Låg a-kassa. Människor blir desperat. Kom ihåg. Varför startade vi a-kassa en gång i tiden? Det var ju vi som gjorde det. Det var ju facket som gjorde det. Vi avstod en del utav vår lön till de arbetslösa kamraterna. För att de skulle kunna sätta mat på bordet. För sig och sin familj. Brecht. Alltså först kommer käket, sen kommer moralen. För att de skulle kunna vara lojala med det vi har lovat varandra att inte sälja sig för billigare penning. Så gav vi ju till dem. För att de skulle orka stå emot. Då som nu.